Jag kommer. Okej, Tilla har någonting. Upp med seglet. Hon har väl ingenting. Okej, harponera öppna. Det är inte harpur på mig. Inte jag heller. Förlåt, Tilla. Det är skelettskepp rakt Det är därför framför jag oss. åker rakt framåt. Vi kan behöva slåss mot dem. Lycka till. Just det, vi är bara 2 stycken vi åkte ifrån. Tilda blev marooned. Jag vill ha upp hela första. Okej. Ja, en haj också. Tilda, vill du vara snäll och komma? Nej, ni stack. Får du klara dig själv. Du kan Du vet, få, om man är strid så skiter Tilla i oss. du kan få blodigel. Som tack. Ja, där vill hon ha. Ja. Tack. Och Hej då. nästa. Lycka till. Vad fan? Äntligen. Lyckades nästan. Jag slår bort den här. Jag vet inte vad exploderar den. Nej. Spring! Jag dog. De flög upp i luften. Japp.